you feel lightheaded or have symptoms of any psychological trauma-related sickness, do not be alarmed. This is a temporary state of mind, and you will soon be transferred back to reality. Gentle listener, prepare to be possessed. Det är 6 jävla veckor farit runt om. Och det är fan första gången sedan dess som jag var lite nervös att klubba på scenen. Så himla det som blir här. Men fy fan vad skönt att se er. Det är fantastiskt.
Ska jag ta av mig den här kostymen så jag kan röja lite mer? Så när det bananflugor innanför trumskinnet. Man tar ju aldrig undan efter så här. Så det bara börjar växa så här små bananflugor som alltså, tar sig in här. Och lägger sig i mina trummor. Det var någon gång jag spelade så bara, vad fan är det där som kryper trummorna? Det var massa bananflugor. Alltså... Ja, men det såg ut som spån eller något. Det är massa flugor. Varför replokalen? De måste här smyga sig in. Gud, hur kan de komma in? Och att jag nöjda. Jag ska gå och hälla ut. Vad kan jag göra nu? Det är fan verkligen. Det är bra, eller? Nej. Det märker du väl? Okay, so we're gonna do a love song. Oh, to find somebody to
du det. Det är onödigt. Ja, det är onödigt, men tycker du att det är roligt?
det är så irriterande ljud som alltså det är så att, det är ju alltså inte så här smärta, det är inte så här fysiskt ont liksom. Jo, men alltså det är, fast jag är inte ont så att jag dör, men alltså det okay, jag hör inte, jag tycker inte det här är så högt. Vi kör, vi börjar. Värmen, ångan uppe åt oss. Tror det känns som det. Men undrar om vi kommer spela någonting. Alltså i någon dag kanske någon spelar. Jag kanske spelar bas och spelar trummisen och så. Men det är liksom deras sätt som vi kommer gå in i förmodligen. Ja. Hoppa in och bara. Det blir jättekonstigt om man bara hoppar in och tar över basen. Det kommer bara körtjejer. Get the hand there, you know?
bara stå här och hålla på och snurra. Jag tänkte säga nästa var andra singeln som vi släppte. Är det någon som vet hur den heter? Ja. Hur fan kör man den här? Det finns inga trampor. Men det heter Rock'n'Roll Bachelor! Du hatar mig för att jag föds till denna jord. Och jag lägger oss på kokande plattor tills vi smäller. Och spolar ner oss i toaletten så fort vi syns. Du skriker när du ser mig fast jag bara kryper runt så snäller. Vi är fästingar, förlåt för att vi finns. Vi är fästingar, förlåt för att vi finns. Jag är en fästing och jag suger på din hud så det blir ett roligt ljud.
Jag är blott en simpel musikant. Så låna mig en arm, ett väck ifrån ett ben. Jag ska bara sitta här en stund och jag blir sen. Låt oss sjunga fästingsserenad. När ni lägger oss på kokande plattor tills vi smäller. Vi spolar ner oss i toaletten så fort vi syns. Skriker när du ser mig fast jag bara kryper runt så snälla. Vi är fästingar, förlåt för att vi finns. Vi är fästingar, förlåt för att vi finns. Roligt att födas som en fästing. Tror du det är roligt att vara precis som jag? Tror du det är roligt att inte kunna flyga? Att inte kunna springa eller åla som en mask? Tror du det är roligt? När ni lägger oss på kokande plattor tills det smäller. Solar ner oss i toaletten så fort vi syns. Du skriker när du ser mig. Jag är så snäll. Vi är fästingar, förlåt för allt vi finns. Vi är fästingar. Förlåt, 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 jag sket för hårt. Hur fan vad bra. Jag sög för bort. Vi fästingar, förlåt för att vi finns. Vi fästingar, förlåt för att vi finns. Ja. Det var ett, brukade göra ja, men nu gjorde jag det. Mm. Ja. Men kan ni göra någonting annat så att man blir fästing? Ja, nej, det kan inte behövas. Att man gör någon sån här variation på O. Nej, det går från A till O. Nej, från O till A. Ja, men, alltså, men sen efter... Efter... så går ni tillbaka till O på vi-fästingen, eller hur? Nej. Ja, men gör det då. Okej. Okay. Så det blir två O, ett A och två O. Nej, men det ska vara O, O, A, A, tror jag. Testa. Åh, vilken skräck. Welcome. Tonight you have the unique opportunity to watch a spectacular show performed by four young Swedish girls. You'll be able to see and hear Crucified Barbara play the most hard-hitting rock ever heard in modern music history. This music speaks at a spiritual level and can sometimes be like a demon that comes from the depths of your soul, creating images, sounds, and landscapes from a different world. However, if you feel lightheaded or have symptoms of any psychological trauma-related sickness, do not be alarmed. This is a temporary state of mind, and you will soon be transferred back to reality. Gentle listener, prepare to be possessed. Thank you.
Yeah.